är läget? Det är jättebra. Ja, vad gör ni? Det hade varit bättre om det här hade funkat. Vi är ute på shoppingrunda. Har du köpt någonting här? Ja, men jag ska. Ja, ja, jag handlar hela tiden. Vadå för något? Ja, det jag behöver. Ringar och kläder och så vidare. Jag såg att du kollade på kilt. Ja, funderar på att köpa en. Har du köpt något annat här? Ja, jag har köpt bandanas och skullcaps. Lite andra armband och grejer. Ja, lite synokläder. Ja. Jag ville kolla lite vad ni hade i påsen. Judas Priest. Ja, oh. Schysst. Ska du se dem idag? Ja. Oh. Är det bästa på konserten, tycker du? Ja. Oh. Vad tror du folk köper mest? Bandtröjor, tror jag. Skräp. Ja, oh, skräp. Som vadå? En sån här hatt. Jag vet inte, jag brukar mest köpa smycken och sånt. Men vad är det bästa ni tror man köper på festivaler? Snoppen där inne. Där är de ju. Kan vi inte få en bild på det också? Jag ska köpa varsin sån.